Nu är jag härifrån också. Jo, jag tänkte på det. Jo, det är ju det som är intressant för oss. På 70-talet, det här Swedish Attention film, det har ju Flossie bland annat. Ja, ja. Det var filmfotograf i Flossie. Ja. Och sen var det i Wide Open. Justin Juliet. Ja, Justin Juliet då. Ja, det är inte så mycket att snacka. Vi har inte pratat så mycket om det där. Känner du igen den här tjejen? Som jag pratade med förut. Hon är en egress. Den kommer jag fan ihåg. Jag gråter nu. Eller kommer du ihåg henne eller? Det är inte jag som frågar. Det är min kompis. Nej. Jag kör med 10 kårar som har framgått. Ja, just det. Ja, nej, gör inte det. Okej. Okay. Känner vi kan ta en till här då. Rydberg. Och var med i Bellamy då. Nej, hur mycket vill jag? Jag var inte involverad fortfarande. Ja. Men värd. Vi har fått på flera andra. Hon bara är Juliette och Ingo med också. Ja, jag vet inte. Gör det. Men ändå, det är... Jag minns inte. Nej, det var jag. Jag tycker så att det finns en grupp människor som så energiskt går in för en så begränsad genre som det här är. Va? Och jag gillar Granfors för han tar det här på allvar. Han vill ju skriva en bok om exploateringsfilmen och skildra vad det är fråga om ur alla tänkbara aspekter. Det behövs faktiskt något sånt. Så jag hoppas att ni... Vi uppskattar väldigt mycket att dels få en ny del av filmbranschen att lyssna på som filmfotograf, men även då alla dina gamla minnen, alla dina erfarenheter, anekdoter, allt som du har varit med om, det är väldigt uppskattat och det fyller ju ändå en del luckor. Och det är sånt man vill höra, man vill höra de här historierna, bakgrunden i filminspelningen, vad hände, vad pratade du om, vad snackade du om? Det är sånt som är intressant för en vanlig filmsiatist, förstår du vad jag menar? Det var ju någon som sa en gång att man ska ju aldrig avslöja någonting från filminspelningar. Nej. Men det är klart att det har hänt många saker. Satt de på varandra? Eller hur funkar det? Vi måste höra. De erotiska förvecklingarna på filminspelningar är mycket överdrivet. För de flesta som jobbar med film är så trötta på kvällarna. Så det enda man orkar med det är möjligen slänga i sig lite mat och tårna. Va? Tänk på skådespelarna. De måste gå upp klockan 5 varje morgon och vara i sminket. Va? Det blir otroligt långa arbetsdagar. Du, en sista fråga här. Ja. Torbjörn Lindqvist, jag är typ inte granne men vi bor i samma... Ja, vi har pratat förut här. Kan du prata någonting din erfarenhet med han och vad ni har gjort tillsammans? Vi hade gjort någonting ihop annat än... Han bor ju utanför Borlänge, va? Ja, bäst namn, ja. Ja, och vi har haft ett par träffar i vår filmbiograforganisation på det här FSF. Biografmuseet i Säter, va? Ja. Och sen... Har Torbjörn varit på mig ofta för han ligger i fejd med Grythyttan och Grythyttan? Gränges i filmarkivet. Ja, just det. I gruvan där. Ja. Och han vill att jag ska påverka på något sätt. Okay. Men jag vet inte riktigt hur jag är med det här. Men jag tror att Torbjörn är en sån här människa som är bygdens son. Han fick ju ett enormt bidrag av någon av kommunen han bor, antar jag. På Jussi? De byggde ju en mixstudio där. Inom biograflokalen och sånt. Smultonställe? Va? I Falun, Smultonställe? Nej, inte i Falun, nej. Utan alldeles utanför norr om Borlänge någonstans. Han bor i Bäsnan? Ja, det är där någonstans det var, va? Okej. Okay. Och det fick han ju av kommunen när vi byggde upp den där, va? Ja. Så han gjorde den här Jussi Björling-filmen. Ja. Men vi som är intresserade, vi tycker Fabian och Wolf Cub med Harry Reams. Harry Reams har jag jobbat med. Ja, okej. Okay. Kan du berätta lite om det? Det kan jag inte göra. Det kan du inte göra. Vadå? För att jag har inga minnen av det. Han var ju berömd för han hade varit med i Deep Throat. Va? Ja, precis. Nej, han gjorde ju den Deep Throat. Och sen Gunilla och Lindqvist och Torbjörn Lindqvist. De är ett par, de är tillsammans. Ja. Hur kommer det sig att de tog kontakt med Harry och gjorde den här Wolf Cub? Ja, det vet jag ingenting om. Du vet ingenting om det? Okej. Okay. Justin är ju rätt där och... Ja, han var ju här några år och höll gjort lite olika grejer sådär. Ja. Jag kommer ihåg från Deep Throat, det är en scen på läkarmottagningen där ligger en exponeringsmeter på doktorns bord. Det är det jag märker till. Ja, okej. Okay.
Det är lite pinsamt. Men det är väl ingen annan som har sett det. Men har du kontakt med Torbjörn fortfarande? Har du... Ja, till och från. Till och från? Ja. Okej. Okay. Jodå. Han kämpar ju på sitt sätt som alla andra gör. Ja. Ja, men det är väl så den branschen. Ja. Ja. Ska vi avrunda det här? Ja, ingen annan fler frågor. Tommy har hittat vinnarnummer. Hjärtat 6. Det här tror jag Tommy kan faktiskt. Vem regisserade Elefantmannen? Ja. David Lynch. David Lynch. Ja, det kunde han ju. Ni kan ju hålla käften när de ska svara så du är tacksam. Okay. Nej, jag vet att Tommy kunde det då. Men ändå. Vad tänker man på när man hör Bullet Bombs and Babes? Vodka. Dirty Harry. Anders Hedales. Ja. Då ska vi se här vad du får för roligt här då. Vad heter tjejen som spelade Anneli i filmen Ingen kan älska som vi? Om du ser en internationell stjärna. Ja. Isabella Strupp. Ja, det är det är alltså två frågor, två svar. Då ger vi 45 sekunder en två poäng fråga, tycker jag, för det är två frågor. I filmen Fitzcarraldo ser vi Klaus Kinski göra en magnifik roll. Fråga 1. Vad transporterar det över berget? Och fråga 2. Vad vill han bygga i djungeln? Säg ingenting på en kammer! Han drar en ångbåt över ett berg för att han ska bygga ett operahus. Tom Olsson har rätt och Tom Olsson är en vinnare! Fantastiskt! Wow. Tommy kan ju svansvara för att få pris också här. Stanna och ta ditt pris för fan. Ska vi ta tid på det då? Det gör han inte göra. Utan han kommer faktiskt vinna en moviebox, hörrni. Oh. Oj, SLT! Det är jävligt bra! Flickan som slog, jag vet inte vad hon slog, men... 20 bjudet! 20 bjudet! Vi kan betala när du får det, det är klart vi kan få. Första? Andra? Tredje? Jag tar den! 20 till Peter, för tjej! 20 till Peter! Bjudet. Ja, det är bjudet. Fler? Ja, det är bjudet. Ja, 20 bjudet. 50 lapp. 50 lapp bjudet. 70! 70! 100! 100! 101! Nej, efter 100. 10 jämtar för att vara. 110 bjudet. Om du vill ha en spår. 120! Det var ju så lätt att få pengar. 120, ingen mer? Första? Riktig klassiker på svenska. Vad är det brorsan, sa du? Andra? Bambino, va? Han kommer tillbaka nu, tror jag. Ja, det är fan jävligt. Ös på, grabbar! 100! 100 finns här på hemvideo. Ja, det går inte. Var regnbågen? Och på vanlig utan regnbågen. Ja, men det är regnbågen. 100 bjudet! 120 bjudet! Nej, det är ett fint exemplar. 120 spänn, vad fan. Nej, 100 spänn för det här. 120 högst, Jonas. Nej, jag vill inte ha något. Jag svarade högst. Ingen som bjuder över 120 spänn? Första. Andra. 120 kronor.